Därför var börjar vi? Vi börjar med den här bilden, en avspärrning i Malmö där det var en situation som man brukar säga i tidigare veckan i onsdags, och det är återigen en attack mot en polisstation. Mm. Vi har ju sett rätt mycket av i den här stilen det senaste året, både poliser som har sökts upp i sina hem, vi har sett attacker mot polisstationer och vi har sett väldigt många exempel på organiserat våld, alltså organiserad kriminalitet, proffskriminalitet, som då förstås är oerhört, oerhört allvarlig. Och det här kom också in i den partiledardebatt vi hade, årets första partiledardebatt som var i riksdagen. Jag tror att det här kommer att bli ett stort ämne i valrörelsen. Vi kan väl lyssna på en liten del ur den här debatten som var i veckan. Mm. Vi ser kriminella med en total avsaknad av respekt för mänskligt liv. Och det är en fruktansvärd utveckling som jag är fast besluten att vända. Därför slår vi tillbaks hårt mot den grova organiserade brottsligheten. Straffen skärps på över 30 områden och polisens resurser förstärks kraftigt. Jag tänkte på när jag hörde det här att du vet, för 10 år sedan hade man hört en socialdemokratisk statsminister uttala sig så här, så hade det ju varit... Ja, uppseendeväckande får man väl säga i alla fall. Mm, det kan man säga, och det var också intressant att se hela den här debatten, hur talare efter talare beskrev en liknande situation och också vikten av att göra någonting. Men sen så blev det ett debackel efteråt ju, när Löfven gick ut och pratade om militär som skulle in i förorten och allt vad det var. Dels finns det enskilda borgerliga riksdagsledamöter som har pratat om att man borde använda militären, att de skulle kunna sköta en del polisiära uppgifter i vissa områden. Och så har man tittat lite grann hur det är i Danmark, och sen så tycker du Jimmy Åkesson att det här är en bra idé. Mm. Och Stefan Löfven vet nog inte riktigt vad han ska svara just där. Tror jag. Så att det blev lite rörigt. Ja, kan man säga. Ja. Men jag tycker samtidigt också att han har fått väldigt mycket kritik för just det där. Men samtidigt så är det ju ingen som kan tvivla på att han tar det här på allvar. Och jag vet att redan på regeringssammanträdet i torsdag så pratade man faktiskt om situationen.